Hej och hjärtligt välkommen hit till bönekampanjen. Mitt namn är Daniel Hadal. Vi önskar vara med och be. Vi önskar inspirera andra till att be och inspirera dig till att be. Dagens bönetema som jag har nu är nämligen det med frälse. Om att människor ska bli frälst runt omkring i Norge. Det står skrevet i 2 Korinther 4:4. För denna världens Gud har blindet i vantro sin, så de inte ser lyset som strålar fram för evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds bilde. Med andra ord vill det säga att denna världens Gud, djävulen, har förblindat folks öga så de inte ser den härligheten som är från Jesus. Det är så att hade folk bara fått upp ögonen och sett det fantastiska frälsesverket som Jesus ger oss, så är det ju ingen som vill ha sagt nej. Alla vill ju bara löpt efter det och bara sån wow, jag vill ha det, jag vill ha det, jag vill ha det. Men som det står skrevet i 2 Korinther 4:4 att den är världens Gud har förblindat de vantros ögon så de inte ser. Så de ser inte klart och därför trängs de att höra evangeliet. Det trängs att det förkynnas och det trängs att folk blir sent ut så att de får upp ögon för det. Och så står det skrevet i Romarna 10:13-15, så står det skrevet att var den som påkallar Herrens namn ska bli frälst. Amen. Men hvordan kan de påkalla en de ikke tror på? Och hvordan kan de tro på en de ikke har hört om? Och hvordan kan de höra utan att någon förkynner? Och hvordan kan de förkynna hvis de ikke är utsendt? Det står det skrevet, hvor vackre de är fötterna till dem som bringer gott budskap. Amen. Så vi trenger rett og slett at flere blir sendt ut. Så vi må be om det. Om at flere troende blir sendt ut. Ut på gata til å forkynne evangeliet. Til å dele de store nyheterne om Jesus. For hvordan kan de komme til tro hvis de ikke har hørt? Og sånn som det er i dag, så er Guds rike, altså evangeliet, er så fargelagt av ulike retninger. At det er rett og slett vanskelig egentlig å få det klare budskapet av evangeliet. Så man trenger å få det forkynt, og man trenger å få hørt det, ta imot det i hjertet, omvende seg og tro på det gode budskapet. Så la oss være med og be for deg for frelse. Så vi bare ber i det mektige navnet Jesus, Herre, så ber vi om frelse for mennesker i Norge. Vi ber, Herre, om frelse, Herre, for barn, Herre, for voksne og for eldre folk. At de skal få opp øynene for Jesus og bli møtt av Guds härlighet i det mäktiga namnet Jesus. Vi ber här om att troende ska bli sent ut till att förkynna. Vi ber om att troende från olika menigheter runt omkring i Norge ska bli sent ut till olika fylkar, till olika byar, till olika städer, till olika platser och förkynna evangeliet i det mäktiga namnet Jesus. Och så ber vi verkligen om att människor ska få ett möte med den levande Gud, att de ska få ett möte med Jesus. Och vi ber tack där för det är din godhet som vänder om till omvändelse, som leder till omvändelse, Herre. Vi tackar dig för det, Herre. I det mäktiga namnet Jesus så ber vi specifikt för det idag. Vi ber om det här nu och vi ber tal det ut i det mäktiga namnet Jesus. Så var med och be för det. Var med och be om att troen blir sänd ut och var med och be om att människor här, både barn, vuxna och äldre, ska få upp ögonen till Jesus så att de ska se Jesus klart. Så att när evangeliet blir förkynt så kan de se det och ta emot det och bära frukt och bli frälst. Amen. Tack för att du var med och bad och tack gärna för att du är med och del den videon här till andra. Gud välsigne dig.